Hej! Idag ska vi prata lite igen om pandemin. Ja? Det är så att den kinesiska kommunistiska regeringen har alltid påstått, ja, sen ett och ett halvår med, ja, att de är det bästa i landet när det gäller kampen mot covid-19. Va? I Amerika är det 700 000 människor dött, va? Men i den jättelika Kina med 1,4 miljarder befolkning så har det bara dött 4670. Otroligt alltså. Eller var det 6000 förresten? Ja, i alla fall några tusen. Jämför med andra, några hundratusen. Va? Och hela jättelika Kina har det bara varit 97 000 människor insjukna. Fantastiskt, va? Men som engelsmännen säger, too good to be true. Och jag har alltid hävdat i vår kanal, ja, att det här är bara lögner. Är det någonting som de är duktiga på, det är lögner. Så vad som har hänt är att häromdagen kom det rapporter. I 20 provinser, hela Kina har bara 25-26 provinser. I 20, alltså så gott som hela Kina, så har de upptäckt nya fall. Ja? Och den här gången kan de inte längre så att säga gömma det, därför att det märks. Det är långa kö för framför de här testcentren där människor tvingas måste gå och testa. Va? Trots att regeringen har påstått att deras strategi är nolltolerans. Det vill säga de ska se till att inte en enda covid-19-fall ska finnas i Kina. Det är nolltolerans. De vill utrota den här virus. Och för att uppnå den här nolltolerans har de vidtagit fruktansvärt omänskliga åtgärder. Fruktansvärt och hårda straff. Om man inte bär mask, ja, om man inte håller distans, om man till exempel har egentligen testat positiv och inte rapporterar av, då kan man riskera med i en lindrig fall ett avfängelse. Annars kan det bli livslång fängelse och i värsta fall dödsstraff. Det har kinesiska domstolar hotat med det. Hittills är det väl ingen som har blivit dömd till döden än. Men allt det här så kallade strategi tyder på att makthavarna har inte mycket respekt för människoliv och människovärdighet. Så de betraktar, de är ägare av de här 1,4 miljarder kineser. De får göra vad de vill. Alltså, raka motsatsen till Sverige. Jag menar, Sverige har också restriktioner, men det är ingenting jämfört med Kina. Ja, i Sverige, vad jag minns, alltså man har inte ens stängt en enda dag skola. Ja? I Kina har de stängt många, nästan alla. Och restaurang var inte heller stängt, och kafé var inte heller stängt. Alltså, Sverige har den till och med den så att säga, minst restriktiva åtgärder, även i Europa. Ja? Och jag tror inte att Sverige kommer att drabbas värre i covid-19 för det. Och jag menar, historien har visat att i Kina det funkar inte med den här nolltolerans. De kommer aldrig dit. Och den nya utbrottet har lett till förresten att människorna springer till supermarket, ja, och hamstrar ris, nudlar, ägg och så vidare. Slut så överallt. Och Det var så enorma trängsel och till och med folk började slås varandra för att kämpa för att få ta samma förpackning av ris. Va? Vad håller de på? Ja, det är den överlägsna kinesiska socialismen, eller rättare sagt socialismen men kinesiska prägel. Det är precis det varför de gör så. Därför att de vill utnyttja den här pandemin. Att visa till världen
den kinesiska socialistiska systemet är överlägsen de demokratiska länderna. Tyvärr, det finns en och annan västerlänningar eller folk i demokratiska länder som till och med tror på det. Och till och med sa, ja, jag träffade faktiskt en professor från Israel som säger, ja, den kinesiska diktaturen kanske inte är så bra, men kanske för att bekämpa sådana här stora katastrofer är det ändå överlägsen. Wow! Ja. Det tror inte jag att dock på. Det är bara det att de inte ger minsta värde för människan, liv och människovärdighet. De bara slaktar människor som de vill. Och det här är ingenting nytt. I över 20 år har de hållit på. Alltså när jag säger dem, då menar jag statliga sjukhus, statliga fängelse, polisen och domstolar och så vidare har hållit på med en storskalig organstöld. Speciellt från Falun Gong utövare. Ja, de fängslar dem och när de upptäcker att någon är beredd att betala $90,000 för en lever eller nyra, då går de in i ett databas och tittar vilken fången har den passande organ och sen försvinner den här fången från jorden. Så de håller på i 22 år. Och Kina har blivit världens näst största ett organtransplantationland. Men de kan aldrig förklara varifrån kommer alla dessa organ. Och nyligen har till och med en provins i Kina, jag tror det är provins Henan, har officiellt annonserat en belöning för folk som donerar organ. Med prislappar. $40,000 för en lever. Och 35,000 dollar för ett nyre par. Om det bara är enkel, då är det 25,000 och så vidare. Fruktansvärt. Det är öppet bedriva organhandel. Mina damer och herrar, jag har alltid sagt, det här regimen i Kina, de följer konsekvent en princip. Ändamålet helga medlen. Och ändamålet är alltid deras makt och deras maktställning. För deras maktställning är varje medel för den kommunistiska partiet rätt. Så ha inte den minsta illusion. Tro inte den minsta på den här regimen. Att ljuga kan de jättebra. Så fort de öppnar munnen så kommer lögner. Ja? Om de nu råkar ut att säga en sann ord, det här sanna ordet det ingår bara i en större lögn. Så, mina damer och herrar, för deras makt. Titta nu med det här med covid-19. Det är för, inte bara för att de vill utnyttja det här covid-19 så att de kan programmera till världen. Att de är bäst i världen när det gäller att bekämpa epidemi. Det är också det att de vill så gärna hålla vinterolympiad det nästa år. Och det här 20-kongress, partikongress, där Xi Jinping ska kunna fortsätta sin ledarroll. Och det vill de föra de här två viktiga händelser se till att nolltolerans skulle funka. Att de skulle rensa allt virus från den jättelika landet Kina. De drömmer. Så dumma är inte dessa virus. Människorna har sina åtgärder, virus har sina motåtgärder. Så jag tror faktiskt mer som den svenska virologen Ture Tegnell, att satsa mycket mer på naturliga immunitet. Det i det långa loppet tror jag kommer att funka mycket bättre. Så mycket för idag. Så tack för att ni har tagit tid att lyssna på mig. Hej då!